villrådigheten breder ut sig. Människor börjar tappa greppet om sina känslogrunderna och värderingar. Det blir missmodighet. Det blir hoppfullhet. Och dagen till ära så skriver vi den 21 i sjunde 2021. Det är nästan lite numerologiskt. Och då minns han. Då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, börsras runt om i Europa blev det ju i måndags. Och märkligt nog så är ju Stockholmsbörsen så otroligt framgångsrik i de här sammanhangen. Ja. Och ännu mer otroligt så drabbade just det här kursfallen som kom i måndags. Just de här kärnbolagen som är kopplade till en viss finansfamilj. Det är som vore på beställning. Man kan nästan ana att det finns någonstans institutionella placerare som bedriver omvänd verksamhet mot vad som har förvarit. Det kan man väl säga lite elakt då så här. Man ska ju vara lite elak ibland också i de här sammanhangen. Jaha, det är väl så att dansbandsveckan tänker förbjuda dans på tal om svenskhet. Och ja, 200 sittande personer åt gången är välkomna till dansbandsveckan i Malung. Och jag vet inte... Det är klockrent. Det är folkbildning. Det är ett folkbildningsprojekt av rang. Och först som sist ska vi tacka för att ni gör det ni gör. Och ja, det går ju rätt bra som ni märker nu. Och det är ju i princip vi som håller på med det här med upplysning. De andra, inte så många andra gör ju det, utan de håller mest på att peka finger på enskilda konsekvenser av de underliggande problemen. Och en bra poäng i det här, det är så att säga att enas kring vad som är en tillräckligt övergripande problemformulering för att kunna leda till en lösning. En lösningsorientering. Det kan vara en bra grej. Och som sagt, det är mycket diskussioner om olika teman hit och dit, inte minst om profeters personlighet eller prästers personlighet eller sektledares personlighet eller vad man nu väljer att kalla de här upplysningsindividerna för. Men ja, det är som sagt, det är sakinnehållet som spelar roll. Och återigen, det gäller att ta ut ett tillräckligt avstånd för att kunna se skogen. Och inte bara se träd. Så är det också. Man håller sig med fördel till det moderna krigets fundamenta. Man håller sig till vilka delar det här handlar om i olika sammanhang. Och även om det kanske inte ser rätt ut vid första anblicken, om man funderar ett tag så förstår man att det måste faktiskt rulla dit som det lutar. Och det har nästan alltid varit i säck innan det kommer på sig. Man kan säga att det har alltid varit det. Sen att man inte kan bedöma det så, det är en annan sak. Men det här är någonting som är bra att tänka på nu när man ska stå upp själv och gå sin egen väg i livet och hantera sina egna känslor, grunder och värderingar. Då får man hålla sig till sakligheten så gott man kan. Så är det. Men som sagt, tack för att ni gör det ni gör. Tack för att ni följer kanalen. Tack för att går på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Som nu har varit ett trollutsatt sista dygnen, minsann. Men vad ska de göra, de stackars små kräken? De måste ju också få ha någonting att göra kanske. Men ja... Så, ja, vad händer då? Mer nya fynd kan ge nya ledtrådar i eller om Estonia. Och det är ju lite märkligt det där att när är det annars fynd då? Om det inte... Ja, formuleringarna är naturligtvis, ja, magnifika helt enkelt. Och vi kan väl bara så här lite blygt säga att...
det kommer att komma upp en väldigt massa saker ur de där hålen, och det är ingenting som så att säga har egentligen så mycket med de här undersökningarna att göra, mer än att ge en optik för att det faktiskt kommer upp några grejer av en anledning då. Men i övrigt så kommer det kunna visa sig vid korstabulering med olika registeruppgifter och av andra underrättelsetjänster tillhandahållna informationsmängder. För de är nog rätt påtagliga vid det här laget, vill jag påstå. Men återigen så är det ju inte sådär, de här försöken att täcka upp för olika missförhållanden alltså. De kan inte sällan komma att bli någonting som gör saker rätt mycket värre. Så kan man nog säga. Man kan väl säga så här att när väl det här räddningsföretaget drog igång så vore det nog ett rätt grovt liv så här. Det är ett rätt grovt tjänstefel ifrån andra länders underrättelsetjänster att inte lägga sig där och lyssna och se vad egentligen som rör sig kring det här. Och se vilka mönster saker och ting sker i och varför. Och det där har man naturligtvis gjort utredningar på och man har kommit till slutsatser. Tro för all del inget annat. Och i förekommande fall så kan vi nog helt visst utgå ifrån att man dessutom har haft kännedom om vilka verksamheter som har funnits kopplade till det här fartyget och den här förlisningen. Och de utredningarna och de slutledningarna från utredningen, de är nog bara att vara med faktiskt. Så det kommer. Behöver inte vara orolig, som man brukar säga. Jaha. Det är som vanligt, drar ihop sig även för Kamala Harris. Och ja, de är ju så, de människorna som är egennyttigt disponerade eller så, har det som främsta ledstjärna. De håller ju vid sitt liksom. Så. Och ja, Kamala Harris, hon går ju till val på, eller vad man ska säga, har ju som varumärke att hon är ju väldigt humanistisk då, inriktad och så. Det som göms i snö kommer fram i tö. Nu visar det sig då att den så att säga interna personalrelationen är väl kanske så där, kanske inte helt briljant då, kan vi säga. Och ja, hon behandlar dem som, och nu har hon gjort det för länge och nu väljer de att tala om det. Så då blev det inte så bra i alla fall då. Och jag vet inte just om det går så mycket sämre, eller går att göra så mycket sämre än vad det här görs nu när det gäller att bryta ner den här administrationen då, som inte kanske är någon administration, är väl ingen administration i någon saklig juridisk mening i vart fall ännu, eller kan aldrig bli heller, ska vi säga, som vi sa från början där, det kan inte bli så, inte möjligtvis vara så att man så att säga, den här, man tillskansar sig den här, och då är så att säga fundamentet ogiltigt. Det spelar liksom ingen roll om man blir utsedd. Är det fel med elektorerna så är så att säga fundamentet fel. Och då, det är som en, liksom en trasig elektronisk komponent eller en sån här styrreglermekanism till exempel. Det går liksom inte att ha ett fel någonstans i kedjan och tro att det ska bli rätt på slutet. Det fungerar inte så. Är det fel någonstans i den här kedjan så blir det fel hela vägen. Så är det. Och det där är ju ganska tidigt det här felet, och det här med valfusk är liksom en sån grej till exempel, och som det är ingen riktig höjdare helt enkelt. Det blir dåligt. Ja, om det ska gå och få sämre, vem ska det då vara som möjligen gör det? Ja, vi kan väl säga att Jan Guillou är väl en rätt så bra pretendent på den här frågan. Han är väl inkarnationen av det svenska polariseringstrollet. Han har ju alltid löpt i de här rännarbanorna med en viss förkärlek. När han inte springer runt på sina 1,5 meter och skjuter massa stora djur. Och ja, en rätt tragikomisk figur på hela taget. Och högerns desperata kamp för att få tyst på journalistiken
säger då mördar-Janne, höll jag på att säga, men jägar-Janne. Och ja, vad ska man säga liksom? Arma stackare. Tjacka platådojer. Måste komma upp med blicken högre än sådär. Så det blir inget perspektiv på saker på den höjden alltså. Tjacka stylter. Ja, det är väl som det är. Och det här med höger och vänster har tydligen Janne missat att det är en kuliss då. Liksom att det finns en djup stat och att den verkar över båda lägren. Och, eller, både höger- och vänsterlägret då. Att den till och med verkar globalt över höger- och vänsterläger ända från Nordkorea till USA alltså. Ja, genom alla de här galna diktaturerna som man förser med telefoner och som av en jävla händelse alltså. Men det vill inte gärna veta av. Han tycker att han ska slå ett slag för sin egen intellektuella briljans och det får man väl säga att han därmed gör och vi applåderar i lite lätt mjugg. Kan vi väl säga då, kanske. Jaha, flyktingkrisen blev en ekonomisk framgång i Aftonbladet. Och det kan man ju faktiskt konstatera att det där är lite bra att det kommer nu, även om det är så att säga ren jävla rappakalja. Men det är klart att det är bra för så att säga kulissen, det är det ju. Det är ju inte någon ekonomisk framgång, någon egentlig mening att ta hit människor för konsumtion. Det handlar ju om att ta hit människor för konsumtion. Och den här konsumtionen är det som ska så att säga, göra det politiska sminket. Då de stackarna svälter och så vidare. Va? Och på så vis kan vi då driftsätta mer likviditet i realekonomin genom den här offentliga konsumtionen. Det kan man ju liksom fattar och sen, det är inte så särskilt komplicerat men att se att det egentligen är en ekonomisk framgång för någonting annat än att, så att säga, bevara ett system som var dödsdömt sedan dagen det startade och ja, jag menar det här är ju liksom en, det är en väldigt, väldigt enkel ekvation på det viset och om vi tänker oss till exempel när rasade systemet, ja ska vi vara riktigt ja hårda i det som så att säga, det var ju dödsdömt från början, det visste man ju. Man visste ju att det här skulle bli skuldmättat, det var ju ingen nyhet. Det var ju självklart, och när man gjorde första så att säga, större insteget för att förhindra det här, det var 1933 kan man säga, de införandet av Glass-Steagall som Roosevelt gjorde. Det här tog bort sen av Bill Clinton, för man var tvungen då på 90-talet, 97 när man uppfunnit skuggbanksystemet. Så innan dess hade man tagit bort det här då med Glass-Steagall då, så man kunde så att säga likviditetsförsörja via den finansiella delen av ekonomin få växa i princip ohämmat då. Det därför var det heller inga regleringar på skuggbanksystemet. Det var ju hela tiden en likviditetsförsörjningsfråga för realekonomin. Sen kunde du fick den här jävla eller finansiella delen av ekonomin fick den väl bli hur stor som helst. Det skete väl dem i liksom. Och det var ju ändå bara begrava en massa papper typ som man gjorde. Hade ju redan gjort det vid den här vad heter den, Black Eagle Trust Fund som fanns i VTC 7 där, alltså ja, World Trade Center 7, där fanns Black Eagle Trust Fund och där fanns ju alltså massor med ekonomi ekonomiska tvivelaktigheter kanske vi ska säga i det här och ja, det där är ju som det är helt enkelt. Men man kan ju säga så här att många klagar ju på det där. Man säger att det här kommer att haverera. Ja, det har redan havererat. Det är hela tiden alltid bara alltså från 1933 har det alltid bara varit en fråga hur mycket man ska bromsa det här. Så att man ska kunna plundra det en bit till då. Och kanske framförallt för att man inte ska få skulden för att man inte har sagt till att det här är ett bedrägeri. Det är ju så det här fungerar. Och ja, det där kanske inte alla vill riktigt se att det är på det viset. Men det är så därför att den inneboende funktionen i det här systemet, den är vad den är. Och antingen finns det här fenomenet skuldmättnad eller så finns inte det. Och nu har vi ju kommit så långt att det till och med finns i svenska medier. Av den finaste av alla grindvakter då, till och med släppa flaggstången och komma in i matchen där va. Mm. Så är det också. Det är så nu. Och det är liksom ingen idé att hålla på och sitta och tjura för det. För att inte världen ser ut som man har tänkt sig. Den ser ut som den gör. Punkt slut. Och
de flesta saker fungerar som de gör av en anledning. Helt enkelt. I princip alla skulle man nästan kunna säga. Flyktingkrisen blev ingen ekonomisk framgång. Det har aldrig varit en ekonomisk framgång. Framförallt, det finns inget självändamål med att skapa migrationsrörelser. Som att det vore något bra i den meningen. Det här är bara kosmetika hela tiden. Det handlar om ekonomi här. Det handlar om ekonomi. Och den ekonomin befinner sig inom ramen för det här valutafinansiella systemet. Det är pengarna som styr i det här. Så är det. Och det här måste man börja komma ihåg nu. Man måste börja förstå det här. Mm. Men ni är världsledande i det, som sagt, så det går inte att klaga på er i den delen. Absolut inte. I Aftonbladet går man på vidare. Global bolagsskatt kan laga globaliseringen. Jaha. Globaliseringen är alltså önskvärd då, det här med att man flyttar på arbetskraft till lågkostnadsländer då, till exempel. Det kan många förstå lite sådär. Men hur är det här egentligen då? En sån här global skatt, vad kan laga? Gör den inte det? Det står att man skriver inte kommer att laga globaliseringen, det gör man inte. Och är det ens önskvärt att man lagar den här? De här globala företagen, har de varit bra liksom för någonting? Ja, vi vet att Jakob Wallenberg tycker att de är väldigt bra. Men egentligen då? För alla andra, är det här så bra? Det kanske man ska fundera lite på om det verkligen är så där jättebra. Och det här med skatten då som de betalar då. Ja. Men det är ju en resultatbaserad historia. Det där. Och de flesta med IQ över skonummer, ja, kan räkna ut vad räntesnurra är för någonting. Och göra dåliga affärer, det är ju fortfarande inte förbjudet. Nej. Så vad säger man här för någonting egentligen? Kan laga globalt? Vad är det man försöker göra här egentligen? Vad är det man försöker göra? En räntesnurra, det är alltså, för de som ändå inte vill tänka efter nu, så är det ju någonting man stoppar i en fiktiv finansiell kostnad i princip som tillfaller en själv. Vanligtvis har man då en, ja, något litet bolag på någon kanal eller något sånt där som lånar ut pengar till en skyhög ränta, och det är ju inte förbjudet. Nej. Och så vidare. Och de här räntekostnaderna bara försvinner ju in i det där bolaget. Mm. Ja. Så där får man inte tro på riktigt vad då man pratar om i Aftonbladet här. Och utan Trump hade det inte hänt. Nej, så kan man väl säga. Då hade man ju fortsatt bara som man gjorde innan. Men det hade fortfarande, utan Trump så hade vi ändå hamnat i det läge vi nu är förr eller senare. Men förmodligen lite senare då. Och rätt mycket kanske till och med, det vet vi inte. Men det beror ju på hur välplanerat det här är på bredden, så att säga. Det hör ju naturligtvis till den bedömningen. Faktiskt. Jaha, och myndigheter vill lagra djurmedicin inför kriser här i Sverige. Och vi måste ju ha vår, den här djurstocken och de här djuren. Men då undrar ju vi då lite... Sådär, man måste vi det, för vi ska inte ha några djur överhuvudtaget. Det är ju inget bra. Varför är det så viktigt helt plötsligt, och man måste då lagra på dem därför? Då sprider ju bara koldioxid. Och ja, man anser alltså att beredskapslager för djurmedicin bör byggas upp i Sverige för att möta behoven vid en eventuell kris. Ja, vad konstigt. Nej, just när vi egentligen bara borde behöva äta grönsak, gurka och gräs och beta på gräsmattan. Mm. Det kan ju vara så. Eller också är det ju inte riktigt som de här har sagt med den här veganhysterin eller motsvarande då.
Jaha, det är väl så att det har avlyssnats i vanlig ordning och det här spionprogrammet Pegasus från israeliska underrättelsetjänsten är ju vad det är, och det finns inom ramen för en telekominfrastruktur, och inom den telekominfrastrukturen så händer ingenting utan att den som kontrollerar telekominfrastrukturen godkänner det. Så jävla enkelt är det bara. Och det här sker naturligtvis vid en obekväm tidpunkt, tycker man då, från olika håll, och mest obekvämt kan det möjligtvis vara för de som håller i de här systemen och ja, som uppenbarligen har vidgått att den här typen av verksamhet håller på. Det hade man inte kunnat hålla på med om inte det hade varit godkänt från högre upp i näringskedjan. Det är bara så och ingenting annat. Ja, jag vet inte vad man ska... Man är ju rädd då för att det här skulle komma att missbrukas av auktoritära regimer. Och ja, man har väl från Ericssons sida kanske åkt fast för att ha hållit på med det vid något enstaka jävla tillfälle då. Det har till och med varit på uppdrag granskning, även om det just vid det tillfället handlade om LMTEL då, eller sambolag mellan Telia och Ericsson. Och det handlar om i Uzbekistan och Gulnara Karimova och den verksamheten som bedrevs där. Men även i Vitryssland så har ju så att säga, som har varit det kärnan eller så att säga, ett centrum för den här telekominfrastrukturella avlyssningsmanin då i alltså det forna östblocket. Så har ju då Transparency International, var det väl inte, men det var, eller kanske det var Amnesty, kanske det var förresten, som har till och med avslöjat då att Ericsson har hållit på med Lukashenko i hur lång tid som helst. Det är först när Lukashenko tycker att det är nog inget bra att hålla på med de här jävla dårarna. Och då har han alltså varit med i branschen ett bra tag alltså. Och han har hållit på med uranhandel och så vidare, med Urban Ahlin och sådana här grejer. Och Sida har varit inblandat och så vidare och så vidare. Men det lär ju komma upp då, man säger, och det är man kanske inte så här riktigt förtjust i från Arsenalsgatans sida, att det här kommer att komma upp, för det drar ju naturligtvis med sig en massa annat skit upp ur djupet. Och ja, det är väl båda parter medvetna om i den meningen, så att det blir ju lite vad det blir, va, helt enkelt. Och därför har det ju varit ganska så viktigt att se till att inte Lukashenko får hålla på som han har gjort då. Det har ju blivit dåligt då, tack vare det. Och delvis tack vare det. Och ja, vi får väl hoppas att han lyckas med det en stund till då. I olika länder och på olika platser så, ja, det flammar upp alltså, som det är ju liksom en sån gammal klassisk historia som alltid händer i paradigmskiften. Folk vill dölja, folk vill försvara, folk vill försvåra, folk vill förvränga, folk vill förvilla. Så. Och markbranden i Oregon växer och påverkar nu vädret, och eller då omvänt föreslår vi att kan det möjligen vara på det viset att man i dagens läge kan pyssla med väderpåverkan i kanske en omfattning som man inte har redovisat fullt ut. Eller är det så att man ska strunta i den möjligheten helt och bara frånse det alternativet och bara istället ta den offentliga version som de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna förmedlar då urskiljningslöst alltså. Alltså man tar den till nominellt värde alltså. Det är bättre. För de lyder helt enkelt inte under någon form av ekonomiska lagar eller påtryckningar. Så gör de inte det. Nej. Nej. Vi har ju en demokrati och så vidare. Ja, det är ju lite sådär att man egentligen ens ska behöva. Men ja, nu är det ju så i alla fall. Kina svarar till Norge att det gäller... ja, det är politisk manipulation. Det är i de här olika sammanhangen kring då att ja, IT-angreppet på Stortinget i mars då. Och ja, man har ju bett om då att lägga fram norsk
eller få norska sidan lägga fram bevis för lagens anklagelser. Men ja, man samarbetar gärna mot olovlig aktivitet, säger kineserna, men man vill heller inte vara med om de här grundlösa anklagelserna och smutskastningskampanjerna. Och ja, man säger att regeringens slutsats är att Kina ligger bakom attacken, och samtidigt anklagar USA Kina för att ha hackat Microsoft. Ja, det finns ju i alla fall några gemensamma nämnare här, det är alldeles uppenbart. Och ja, man kan väl säga så här, att man kan säga som Peking sa tidigare: den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Så tror jag vi har knutit in både Kina och Norges agerande i den här saken just vid det här tillfället, gällande då hackningen av Microsoft. Och ja, det är liksom rätt så speciellt, de här IT-angreppen och så vidare på Stortinget och så vidare. Och sen finns ju de här olika programmen också, och inom ramen för de här systemen, och det är grabbarna som har hållit på, ja, sen slutet på 1800-talet i den svängen. En dag mitt på vägen så blev de helt schyssta och ville göra alla glada, var det. Eller hur? Ja, men alltså, om det nu, alltså, när skedde den här, alltså, det är ju uppenbart att det funnits rätt många tveksamma passager under historiens utveckling. Det kan ju ingen förneka. Det går ju att titta var som helst. Alltså. Det är liksom inte svårt. Alltså. Om man ska bygga hotellet i Saltsjöbaden eller vad det är för någonting. Det finns ju några stycken sådär passager där det, ja, jag har varit lite moraliskt sådär kanske. Lite svajigt eller så. Men det har ju varit en ganska fast målsättning helt enkelt. Det gäller ju att sko sig, va. Och ju fler som får, så att säga, betala, desto bättre är det naturligtvis. Så. Det är ju liksom själva grundpoängen. Och ja, jag vet inte egentligen om nu är vi ju framme vid den punkten, så att nu måste man ju, så att säga, det går ju liksom inte att, ja, det finns så få bitar kvar att lägga, va, så att det liksom, man måste nästan säga det rakt ut, och då blir det ju liksom ingen aha-upplevelse för de här människorna som absolut måste ha orden lagda i sin egen mun. Så, och det är krav på en utredning i Ungern efter spionavslöjandet då, till exempel, och vad handlar det här om? Det är som vanligt samma telekominfrastruktur, och Ungern har ju suttit i det här otroligt länge när det gäller telekominfrastrukturen och avtalet med Ericsson, och de har ju, ja, så att säga, varit en tveksam grej. Men det är naturligtvis på så vis också att när man ska, så att säga, bryta mot det här, den rådande hegemonin som har varit, alltså, då måste man ju, så att säga, göra det med viss eftertanke. Och det är klart att, ja, man har väl i någon mån också släppt, man har spelat dubbelt mot Ericsson i den meningen, för att senare kunna komma tillbaka med åtgärder som faktiskt fyller ett syfte ur andra omgivande och större perspektiv. Det är ju liksom, måste ju ha gått till så. Det är bara så. Och där är det ju svårt att bedöma liksom. Och man kan väl säga så här, det är ju till och med lite svårt att bedöma den här Orbán då, därför att han har ju alltså en utbildning betald av George Soros. Så det kan man ju säga, det ligger ju lite sådär, om inte i fatet så kanske är underlivsporslinet upp. Nej, men så alltså. Men du är ändå bak bara på, det är bara bak på 90-talet ändå, så det är inte jävligt långt bak alltså. Och man kan väl säga att Soros karriär i någon form av mera offentlig tappning, den kom ju i samband med valutattackerna på kronan och pundet där. Mm. Ja, och temat tillbaka ända ner i det gamla vanliga. Redan som Karl Gerhard så. Bedårande rubeln är full under jubel från kronan och pundet. Ja, för regnade på city droppade ut i Norrström.
alltså vid Raoul Wallenbergs torg ungefär, eller rätt nära Arsenalsgatan skulle man kunna säga. Sådär. Och ja, jag vet inte. Det är ju mycket sånt som kommer såklart. Pentagon är medvetna om att ryssarna testar den här Zircon-missilen och ja, de tycker att det där är besvärligt, säger man. Och det här är naturligtvis hela poängen med det här, det är att trumma och få upp pulsen i det här. Få folk att se vidden, inte bara titta på bröd och skådespel, engagera sig känslomässigt. Det måste till sånt här tråkigt. Det finns ingen fotbollsfinal i världen som mäter sig med effekterna av en jättestor detonation i närheten av tät bebyggelse. Det finns bara inte. Det är helt olika kraft kan man säga. I den meningen. Så det måste till sånt också. I USA så, ja, kan man väl bara säga som så att man, Biden-administrationen använder de här techjättarna för att censurera och ja, de som har frågor och bryr sig om det här med vaccinet, om det är någonting konstigt. Och det här spelar ju ut sig i sin tur i, på en nivå djupare, och ja, vad ska vi säga? Det kommer att bli som det ska, och det kommer att bli så ur en rad olika ytterligare perspektiv. Man använder det här som moment eller skapar av moment för att nå ett senare syfte. Och ja, i USA har Joe Biden vidare då, han har fört över de första fångarna från Guantanamo, och frågan är vad det här är för någonting då. Och så mycket kan vi säga, Guantanamo har funnits med hela tiden, ända sedan Obama. Fast man har lovat att stänga det, så har man inte gjort det. Det innebär att man har velat ha det kvar öppet. Det har funnits kvar fångar där. Vad är det för fångar? Och varför sitter de där för egentligen utan rättegångar och sådana här grejer? Vad är det? Vad händer ingenting för? Vad är syftet med det egentligen? Uppenbarligen är syftet att inte de ska kunna prata med omvärlden. Det är ju vad syftet är. Det är det enda syftet som kan vara möjligt till varför de sitter där helt enkelt. Och jaha, vad de för intressant att säga då. De har ju varit inblandade i sån terrorverksamhet. Ja, så kan man väl säga att de har varit. Men då vet de väl kanske också vilka som har varit inblandade i den terrorverksamheten i övrigt. Kan man säga. Och då är det ju bra att ha dem under uppsikt så det inte händer dem någonting dumt innan det att det ska så att säga bli rättsliga påföljder på de här olika frågorna. Men det i sin tur går det ju liksom inte att börja med mindre än att man har så att säga satt spelplanen för hur Amerikas förenta stater styrs och så vidare. Och där kan man ju till exempel, kan inte börja med de där processerna och sen har man en president som inte är president. Det går inte. Det måste vara i rätt ordning. Det finns inte en möjlighet att de processerna kan ta vid med en så att säga verkställande gren av maktdelningsprincipen som styrs av någon som har kommit över ämbetet på, alltså, ja, lite tvivelaktigt sätt kan man säga. Så det här måste ju liksom ändå gå i rätt tågordning. Och ja, det finns liksom inget annat. Saker och ting måste ske grundat på de förutsättningar som de sakerna skapar i förhållande till vad som komma skall. Det är ingen idé att försöka sätta fast cykelstyret utan styrstången under. Det går inte att sätta i luften på det viset. Det måste vara rätt sak i rätt ordning i det här. Och sen kan man sitta och tjattra, men här är det fel, här är det fel. Mm, vi får se helt enkelt.
Men det måste komma i rätt ordning. De flesta förstår att det går liksom inte att hålla på med sådana här rättegångar. Och om då, ja, om vi säger så här, optiken, den tidigare optiken i vårt fall, för det här med presidentskapet i USA. Och det är ju som sagt, det är ju inte värt ett skit någonting av det där om inte valsystemet är värt namnet ens. Det fattar ju vem som helst. Men det här är viktigt att tänka på nu. Och inte rusa iväg bara, nu ska de mörda allihopa med dödsmördar, hemskviruset eller lurifaxvaccinet och så vidare. Jag menar, de här människorna som har gjort den här planeringen måste ha planerat alltså. Annars de inte bara, sitter inte och gissar på det viset. De vet vilken ordning som vilket segment ska spela ut sig i alltså. Det är helt säkert. Om inte annat har de datorer numera som kan räkna ut det. Som kan hantera så många ingångsparametrar för att dela ut matriser som till och med en svensk skulle kunna förstå som flödesschema. Faktiskt. Ja, och ja, optiken gör gällande att det var i säcken den kom på sig i alla fall. Som sagt, det är också så att vi kan se underlivsporslinets kvarvarande tid nu, hur den ser ut i det här. Om vi tänker efter så kan vi det. Precis som vi klarar av att förstå att det går liksom inte att ha underlivsporslinet och vara president på riktigt. Och sen tror man ska komma till rätta med 9-11 eller kriget mot terrorismen eller... Och uppenbarligen så, varför har inte någon slagit till då nu redan? Jag menar, om man nu vet då att det är 74 000 röster som inte fanns på så röstlängderna som har röstat. Eller om det var poströstat. Det är sådana mängder med dumheter så att det, ja. Och man vet då att, så att säga, om grunden för elektorsvalet inte finns, då är inte Joe Biden president. Sen kan de hålla på och tramsa med hur mycket ramser de vill där med händer på biblar och annat. Det har inget med saken att göra. Det ena skapar förutsättningen för det andra. Och om det här första aldrig har aktualiserats i verkligheten, ja, då gäller inte det man hittar på sen helt enkelt. Det där är ju inte dödssvårt faktiskt. Det kommer att finnas ansvariga för vad som har skett. Och så kommer det finnas en massa människor som har försökt skydda det här jävla spektaklet. Eller bara stilla samtyckt. Och det kommer inte vara så smickrande. Faktiskt. Israel börjar ju bli lite klassens clown. I den mån de inte har varit i väldigt länge faktiskt, för de som har sett det. Men skitsamma. Man ryker ihop med det här Ben & Jerry, det är en glassbolag då. Fantastiskt. Och man ska då från Ben & Jerrys sida ska man då sälja glass till Israel, men inte till de ockuperade områdena. Vänta här nu, det är konstigt. Men det handlar om optiken, det gäller ju för folk faktiskt att tänka efter. Men det var inte, det är liksom en konstig ordning. I sådana fall skulle de väl bara sälja till de som blev ockuperade i de ockuperade områdena och inte alls till några israeler. Inte ens i de ockuperade områdena. Nej, så skulle det naturligtvis vara då. Men det här är för att folk ska tänka till lite grann då. Och det kan man ju faktiskt tycka att Sputnik gör lite sådana här förtjänstfulla grejer i den meningen. I Tokyo så görs det en del förtjänstfulla grejer också, dock inte så mycket idrottsprestationer, och vi vet som sagt inte om det blir några idrottsprestationer ens, för det här är ju en politisk gycklamarknad utan like. En sån där har vi aldrig sett förut i världens historia, och ja, måtte vi aldrig behöva se skiten igen då, för på den här triathlonbanan som man ska hållas med då, på olympiska spelen här, så luktar det som en toalett. Och det visar sig då att det är ju lite det japanska legendariska miljöarbetet som fanns tidigare där när industrialiseringen drog igång och så vidare och så vidare. De körde ju bara så mycket det gick. Alltså, fan.
Och ja, den här smoggen i Tokyo var ju rätt ökänd under många decennier. Och det här sitter väl i då lite grann. Och ja, det gör ju ingenting bättre då naturligtvis för den här tillställningen. Och den här tillställningen är ju inte så populär då bland japanerna som nu är liksom rätt återhållsamt entusiastiska skulle vi väl kunna säga då. Och det har de varit en bra tid alltså i det här. Och de här frivilliga arbetena, de har ju inte riktigt... De lyser lite med sin frånvaro kan vi uttrycka det som då. Och ja, vi vet ju inte vad det här egentligen slutar i. Men det får vi väl se här om några dygn då. Men det är väl risk för lite västgöta eller västgöta klimax där. I Svenska Dagbladet följer man på med vad har Sverige i Svarta havet gör. Det kan man ju faktiskt fråga sig ordentligt det här. Vad är det här för en jävla skit? Vad ska vi där och härja för? Och... Ja, det är mycket svårt att se. Och man kommer då till slutsatsen till och med i Svenska Dagbladet numera då att kanske ska man tolka tyskarna från svensk håll som att det handlar om en mot annan stat riktad övning, vilket man inte vill informera allmänheten om. Det handlar naturligtvis om Göteborg, Ryssland eller trakasserar Ryssland där. Och det som vi avslutade med förra gången, det där är ju liksom... Det ser ju naturligtvis ryssarna. De ser att det svenska folket blir utsatta för den här typen av skit. Så, och då spelar det ju ingen roll om ryssarna vill oss aldrig så väl. Det svenska folkets inställning, den blir vad den blir. Ryssarna får aldrig tala om vad de egentligen vill eller och så vidare. Av givna anledningar. Sverige borde inte delta i övningar som Seabreeze då vi inte har några nationella intressen att ta tillvara i Svarta havet. Det kan man ju säga lite försiktigt. Ja, det ligger ju inte nästgårds direkt. Övningen stärker inte vårt nationella försvar och vi kan inte ha någon fördel av att medverka till att öka spänningarna mellan USA, NATO och Ryssland. Nej, det kan man ju säga är veckans understatement faktiskt. Och då undrar ju vän av ordningen, hur i helvete kommer det sig att de kom på det här nu då? Det är ju liksom inte någon exakt nyhet. Att vi bullrar värst när det gäller hotet från Ryssland. Typ värst på hela planeten. Sen ett par hundra år tillbaka. Det kanske man ska tänka på i det här läget. Och vad beror på? Hur ser de historiska så här utvecklingarna ut ur olika perspektiv då? Alltså i mindre perspektiv. Eller ur mindre perspektiv. Hur egentligen är det här? Och återigen, framväxten av det moderna underrättelsekollektivet och djupa staterna. Så den föreläsningen är väldigt bra att ta till sig här nu. I det här som kommer. Det är bra att veta det här liksom med Tyskland. Och det är bra att veta Helmut Ternberg och så vidare. Vad är det här för lirare? Vad är det den här Hewitt som är för Swedish Match? Vad har han för relation till Himmler liksom, och den här massören? Och vad har han för relation till Wallenberg-familjen? Och vad hände egentligen med BIS och det här med att det måste släppas från... Eller pundet måste släppas från guldmyntfoten. Ja, för annars gick det ju inte att expandera kreditmassan så mycket. Vi måste ju få bort de där fasta grejerna. Så. Samma sak 71 med Nixon. Och kan man ju säga att det här, man vet ju att här men det spelar ju heller egentligen ingen roll, därför att vad är det som är haveriet? Och det haveriet är ju liksom när tappar befolkningen förtroende för det här systemet, när inser befolkningen att det här är en bluff i en tillräcklig omfattning, det kan man säga. Det är så det ser ut. Det är liksom inte det där att det kommer trilla omkull en massa träd och hus och ja, så kommer det ju inte att se ut. Och det finns dessutom ingen önskan från någon part att det ska bli så. Man kan ju se stilla sinne mellan varven och tänka sig att det vore nog bra liksom med en viss intellektuell åthutning på sina håll alltså. Alltså, lägg av, var lite mer seriös i tanken. Men
Det här är ju sånt som går tillbaka. Vi har tagit det 100 gånger minst per, men, tusentals gånger nu känns det som. Och ja, det är bara vad det är. Och det har aldrig varit något annat. Aldrig, aldrig, någonsin. Jaha, Toyota drar tillbaka sina annonser i Japan och OS då, och de tycker att det här är ingenting att hålla på med i princip. Publiken är ju inte särskilt entusiastisk. De enda som är entusiastiska nu, det är väl troligtvis svenskar, och de sitter och hejar på fotbollsdamer som ja, knäböjer och sådana här grejer, och jag vet inte. Det är bedrövligt faktiskt. Men vi har sagt det förut och vi kommer kan säga det igen också, det här att det går ju, det divergerar då också. De här som, ja, självplågande självförnekarna där, de framhärdar ju alltså. Så är det ju. Inget snack om saken. Medan naturligtvis många nya kliver fram. Många nya konstaterar att fan, det borde jag sett tidigare. Och sen tar de tag i saken och börjar leta själva. Kommer till egna slutsatser. Jämför de egna slutsatserna med kanske slutsatser de har hört från andra håll och så vidare. Bildar ett mönster. Tittar på mönster. Tittar över tiden. Inser, ah, det hänger bergs ihop så här då ju. Har man sett? Har man sett, ja. Där kom den där tillbaka igen. Och den finns längre bort också. Om man extrapolerar den här linjen. Har man sett? Det är som en tråd. Ett samband. Ja. Jaha, vad ska vi säga? Det finns underrättelsetjänstkaptener som heter Seth Keschel, eller Keschel. Han hävdar att han har gjort, han är en sån analytiker, alltså på riktigt, eller varit det. Och ja. Han hävdar till exempel att Trumps vinstmarginal i Michigan var 7,5%. Det här är snubben som sitter och pratar om små procentandelar normalt. Alltså, vad ska man säga, statistiska intervall och sådana här, det är så att säga hans, och statistiska anomalier, det är liksom en sån människas, ja, livsluft kan man säga sådär. Det är han bra på, kort sagt. Och det blir rätt segt för många nu framgent såklart. Det är ju vad det är nu. Och ja, vad ska man säga? Vad ska Marcus Oscarsson säga? Det kan man fråga sig. Man har, ja, det var poströster som inte blev utskickade så här då, som jag sa tidigare. Ja. Några av de här upptäckterna nu som var häromdagen då, så slut förra veckan, var ju då man upptäckte 74 243 poströster med ingen tydlig notering av att de någonsin skickas. 168 000 valsedlar var felaktigt utskrivna. 11 000 väljare lades till röstlängderna efter valet och så vidare. Och så här håller det på i varenda delstat då. Och det blir ju naturligtvis lite speciellt det här då. Och att man då som svensk mediekanal eller så inte överhuvudtaget närmar sig det här, det är ju liksom, ja, men ja, vi får väl se vad folkets dom blir över de här människorna. Men vad ska man säga, långsinthet är väl ungefär som där det finns den svenska avundsjukan, det är ganska, så det ser ju inte så där ljust ut, men det är som sagt upp till individen själv att hantera sina egna känslor. Det gäller alla. Och ja, som sagt, i de här frågorna när det gäller Sverige så är ju då systemet skuldmättad än vad den är, oavsett politiska kosmetiska insatser. Och naturligtvis får optiken inte bli överväldigande här, det måste kunna smältas lagom delar alltså. Men det vore väl på plats nu, och kanske från då Sputnik och de här pratar då, som de tar ju upp det här som vi
eller som svenska medier tar upp, alltså jävla idioter liksom. Men det kanske vore lite bättre att ta upp det då ur perspektivet och vad grundar sig det här på liksom. Den här frågan hade ju aldrig kommit upp då om det inte hade varit för att det ekonomiska systemet, det valutafinansiella systemet hade befunnit sig i det skick som det faktiskt befinner sig i nu, vilket är grund eller utgör grunden till de här politiska kosmetiska insatserna som vi ser. Det inklusive pandemin då. Det här hade ju aldrig kommit varit aktuellt om de bara skulle se stilla, kunde plundra på i godan ro på det här samma vis som de har gjort under lång tid. Då hade de ju fortsatt med det alltså. Ja, men det går ju inte nu. Utan nu spricker det här, men nu går det ju så att, nu måste man ju så att säga skapa ett momentum och en kuliss då, som bär skulden för den utveckling som följer. De har tänkt visa då att det här beror på det och det, va? När det egentligen aldrig var så. Grunden till det här var något helt annat, och det var själva systemet, och det här har ju varit ruttet ända från dag ett alltså. Ja, och då kan man ju naturligtvis som svensk, ingen som har sagt något, nej, eller också så är det så här. Så att befolkningen har varit så jävla tvättad i skallen alltså, så att de har inte kommit sig för att fråga helt enkelt. Och de där var ändå egennyttiga, för annars hade de inte suttit där. Och är det någon som tvivlar på att det är så här, då kan man titta hur utvecklingen har gått. Och så kan man fundera på hur kan det egentligen komma sig? Hur kan det ens vara möjligt med mindre än att rätt många måste faktiskt ha varit medvetna om vad det var som skedde? Det går inte annars. Så. Det räcker inte med att ett tiotal personer sitter där och nu tjänar vi på det här. Nej. Röda Korset är suriga naturligtvis, och det ska de vara, och värre ska det bli. Det får vi verkligen hoppas. Sverige vänder ryggen mot flyktingarna. Vi kan säga så här att Röda Korset och Sida som mutinstanser, de är vad de är. Det är ingen som har missat att fisken ruttnar från huvudet och att ledande tjänstemän i de här organisationerna är moraliskt avfall. Kan vi väl säga. Det är ju liksom det schysstaste man kan säga om de här. Och att nu sitta där och hulka och hålla på med krokodiltårar. Nej, det är bara skämmest han med fan alltså. Jävla muppar. Håll käften. Gå och ställ er i hörnet och skäms bara. Och gör ingenting förrän någon ber er göra det alltså. Det är bedrövligt. Naturligtvis, det gråts och det hej och hå liksom. Ja, men ni känner ju igen det där. Jag är ingen, vad hon kallar sig för, Mona Sahlin där. Men, ja. Men Snowden, han vill se stopp för försäljningen av den här typen av spyware. Den är ju som sagt inte problemet i grunden, utan problemet är ju de här, vem som sitter på bestämmande rätten helt enkelt och låter det här ske. Men det man kan säga då så här, och det som man har tagit upp återkommande, det är ju den delen att Khashoggi var alltså, enligt då det här resonemanget som man håller sig med, då var ju Khashoggi avlyssnad av djupa staten. Det var han ju. Och saudierna var inblandade också. Och djupa staten har alltid bestämt i Israel. Och man hittar aldrig Khashoggis kropp. Och innan hade han haft kontakt med MBS. Man skulle kunna säga att det är nästan svårt att se att han... Ja... kunde försvinna så där utan benäget bistånd från turkiska entiteter. Skulle man väl nästan kunna säga. Ja, men det lär ju som sagt visa sig hur det ser ut med den saken. Det får vi nog reda på här inom en inte allt för avlägsen framtid. Jaha, så mycket för den här Freedom Day när... brittiska hälsomyndigheter förbjuder då ovaccinerade från att besöka nattklubbar. Fantastiskt. Det är ju sådär speciellt. Och ja, det är de som inte har fullständigt vaccineras ska då
inte, ja, då är det inte tillräckligt för att anse någon. Har man inget sån här test då, eller pass, eller får man, de där som säljs i Paris fritt, ja, behöver man inte ta några sådana här. Ja, men ja, det handlar om optiken, det handlar om att människor ska förstå genom att se någonting framför näsan. Och Sverige blundar ju som vanligt rätt tappert nu, eller jag ska säga, ganska selektiva i sin betraktelse, skulle man kunna säga då, i någon mån. Och ja, vi får väl avvakta och se hur långt det tar. Här i Sverige har vi ju andra små grejer som kommer då hela tiden för att pigga upp befolkningen, och det kan man ju tycka är lite speciellt. I anslutning till den här Pegasus-historien då, så tycker Amazon att de ska, ja, bryta banden med de här Israel-företaget då. Och ja, när det gäller Amazon och Amazon Web Services, så vet det fan om jag ska behöva säga det en gång till. Men klarar man inte av att googla då Ericsson AVS eller Ericsson Besec eller sådär, som det telekombolaget heter i Israel då, som naturligtvis använder sin kärnteknologi från Ericsson och så vidare. Jag vet inte, det är bara vad det är nu. Jag tror jag har tagit det här på korsvärs, ut och in, upp, ner, fram, bak, hit och dit, till och från och så vidare. Och som en liten kvittens då på det här, så ja, det märks att folk följer mysen även på annat håll. Nu kan man nästan säga det utan att skämta. Men Handelsbanken anser att delar av Ericsson kan delas ut eller säljas. Och jag vet inte hur många år sedan det var vi sa att det här kommer att bli slutet på det här för Ericssons del. Det kommer att styckas upp och delas ut eller säljas eller splittras, i vart fall för att bryta den här maktkonstellationen och maktstrukturen. Det är helt säkert. Och titta, har man sett vad som håller på att ske. Nu börjar man kratta manegen för det. Och ja, vad ska vi säga? Det är som det är. Det handlar bara om att beskriva verkligheten. Det handlar om att ta rätt utgångspunkt för betraktelsen. Det är bara det det handlar om. Det enda som kan variera är möjligtvis tider då. I så fall. Men det är som sagt, det går ju att mäta över det också. Om man anslänger sig lite och konstaterar att jo, men det här var kvaddat redan när det började. Det kunde ju aldrig bli någonting annat. Det är inte ens, den inneboende funktionen är vad den är. Så, och sen kan vi bara ha olika måttstockar och då kan vi se varför i det här. Ja, man kan följa den politiska kosmetikans förändring och utvecklingen och den förändringen över tid. Med hänsyn taget till tillståndet i det valutafinansiella systemet. Så kan man säga också. Pengarna har styrt. Länge. Jaha, och det får man väl säga är lite originellt. Enligt Handelsbanks uppfattning bör Cloud Infrastructure och BSS delas ut i aktieägarna eller säljas externt. 5G Cloud Core och OSS och Orchestration eventuellt flyttas till Networks och Communication Services adderas till Global Services, kommenterar Handelsbanken. Ja, vi får väl se vad det blir med det helt enkelt. Nu ska vi väl ha klart för oss att det här är kanske inte just Ericsson själva som kommer att besluta om de här frågorna i sådär jättehög utsträckning. Och det där med ägarskap, det är inte samma sak som kontroll alltså. De kan väl sitta här och äga mest fan de vill egentligen. Men vi får väl se vad det blir av det där. I ett annat perspektiv så kan vi väl, ur ett annat perspektiv så kan vi konstatera Carina Bergfeldt de värsta sekunderna i sitt liv i samband med Utöja, och det är ju en gammal klassisk historia det där, och den berör en massa olika saker. Och ja, kombinationen Utöja och Bergfeldt kan ju få en blind att känna som att det är fotoblixtar i ögonen faktiskt. Det där bör man kanske inte missa helt enkelt. Och
när man gäller Carina Bergfeldt så får man väl säga så här att det är nog inte sannolikt att alla utländska underrättelsetjänster helt har missat hennes insatser för att påverka den svenska befolkningen i en till exempel för Ryssland negativ riktning. Så kan man väl säga. Och möjligen så är det väl så att Carina Bergfeldt har engagerat sig rätt hårt i de här frågorna och så även gjort när hon har varit i USA. Och det skulle man väl kunna på något vis tänka sig att det ligger väl kanske andra länder inom ramen för deras intresse att se till att det här får en rimlig förklaring och folk får en uppfattning om varför egentligen det här har blivit som det har blivit. Och varför en uppfattning som den svenska befolkningen har faktiskt är osakligt grundad. Det ska man inte heller glömma bort. De här utländska intressena har naturligtvis ett rätt så, så att säga, starkt incitament till att påverka den svenska befolkningen så att de får slut. För det här är ju den här politiken och det här som Sverige bedriver utomlands, alltså att de här fåtal svenskar kan hålla på och på ett brutalt vis lägga sig i Kinas inre angelägenheter och så vidare. Det görs ju möjligt genom så att säga, den befolkningsmässiga undfallenheten att befolkningen inte väljer att engagera sig, annars kan det här inte hända. Jag menar, det finns ju inte. Jag menar, om det blev känt och belagt att man då från Investors sida bedrev grov pedofilverksamhet i Kina, ja men då hade det inte tagit lång tid heller innan det hade varit stopp med det, alltså. I alla fall tillräckligt mycket stopp för att det inte skulle synas. Så kan man säga. Så i någon mån så är det ju viktigt för andra länder att vilken uppfattning har egentligen den här befolkningen här, i den här humanitära stormakten då? Vad har de för en uppfattning och hur kommer den sig? Kommer ju att ligga i deras intresse att inte bli nersmetade med allsköns skit av den enkla anledningen att den där allsköns skit, den är ägnad att dölja till exempel då att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är ju så det ser ut. Och det här måste man försöka komma ihåg hela tiden. Det går inte att strunta i de här grejerna. Man kan se att när till exempel Barsha dumpar Hennes & Mauritz efter företagets Kina-kritik, ja, då tycker vi att det var ju väldigt otur naturligtvis och flina lite. Men omvärlden ser. Omvärlden reagerar. Omvärlden bryr sig. Så även om vi tror att vi inte behöver bry oss här hemma, så är det precis som vi har sagt hela tiden. Det här kommer rulla in utifrån. Och vi kommer behöva bry oss. Antingen vi vill eller inte. Vi kommer bli tvungna. Helt säkert. Helt jävla säkert. Jaha. Vaccinskeptisk politiker stängs av från Twitter. Och det kan man ju säga är lite speciellt så här i de här tiderna. Det flaggas ju liksom upp, det spetsar till sig. Det dras mot en spets, en brytpunkt, en inflektionspunkt. Någonting bryter igenom. Mycket blir helt annorlunda. Reaktionsmönstren förändras. Ljuset från verkligheten tränger in i mörkret. Vi står på randen till det just nu, faktiskt. Och sen kan man ju tycka, det har jag ju sagt i 100 år, men det är också så här att vi snackar nu alltså den största geopolitiska förändringen i mänsklighetens historia. Den moderna människans historia i vårt fall, helt säkert. Ja, hur fort ska det gå? Det kan man ju fråga sig. Det kan man fråga sig. Och speciellt om det inte ens är önskvärt från någon part att det här blir bara ett jävla kaos på en gång. Det kan man fråga sig. Men för att göra det lite bättre så fanns det en ukrainsk, eller finns det en ukrainsk gymnast som har testat positivt för doping. Och det var väl lite lattjo förstås med
tanke på anslaget som har varit under senaste mysen då. Det var väl just jävla otur för det här OS:et då. Ja, eller hur man nu ska se det. Det är mycket som händer. OS-chefen, han tycker till exempel numera att han kan ställa in i sista minuten och nu börjar det ju bli smått oseriöst faktiskt. Ja, det är ju faktiskt... Det här är det läget då människor bara skriker efter flykt. Att få fly mentalt till något annat. Sporten. Ja, ja. Vad fint. Man kan säga så här att det kan ju visa sig så. Att för att få rätsida på människor överhuvudtaget i de här sammanhangen. Så kanske man måste ta bort och förstöra sporten. Den ska kanske få en annan roll än den den har haft i bröd- och skådespelsindustrin. Det kan man ju kanske tänka sig vore ganska bra. Sporten som sådan i den tappning den har haft kan nog inte räkna så långt framåt. Nej. Med att få med då alltså. Nej, det kan nog bli svårt med det. Faktiskt. Ja, i augusti kommer det nog bli lite speciellt i den meningen. Faktiskt. Och som sagt, när OS-chefen beter sig som han gör, ja då är det ju som det är också. Jaha, flera bolag delar Toyotas skepsis mot OS i Tokyo. Och det blir ju bara bättre naturligtvis. Det växer till sig som det vore en tsunami, det här flytet alltså. Det flyter liksom på ordentligt och ja. Inga sponsorer, inga frivilliga arbetare, ingen publik. Ja, ta bort tv-sändningarna också. Så får vi se vad som är kvar. Då blir inte så mycket kvar. Faktiskt. Då är det ju vad det är. Även för idrottsmännen. Då är det frågan om, är det lika roligt då? Ja, vi får väl se vad det blir av det där. Jaha, utredningen läggs ner efter den här konserten med stor publik i Stadsparken i Lund. Och ja, som vi har sagt tidigare, det här är ju liksom rena jävla skämtet alltihopa. Och det här handlar, som vi har konstaterat, i USA då, under den här valprocessen, handlar om legal standings då. Alltså, finns det en rättslig grund för att väcka talan i olika sammanhang? Och då, när man då från polisens sida anmäler kommunen. Och det kan man ju säga är liksom, ja, vad ska man säga, det är övertydligt. Och man, jag skrek väl lite om det där, och jag har skrikit om det flera gånger, att man får liksom tänk till här nu. Liksom, vad säger de för någonting och varför? Och nu, ja, som sagt, jag har tagit upp det här några gånger och det så här skriver man nu. Dessutom saknades möjlighet att lagföra någon enskild, säger Joakim Nyberg, kommunpolis i Lund, till Synsvenskan när utredningen läggs ner efter den här konserten. Ja, men alltså, jaha, ja, men det visste man inte när man gjorde anledning eller anmälan. Man visste liksom inte att det känns när man ansvaret, det har ju borta sedan 1000 år tillbaka, eller så 76 i vart fall. Ja, det visste man inte. Mm. Man visste liksom inte att det här med straffrättsliga påföljder och organisationer typ aktiebolag som Ericsson eller sådär. Nej, man vet inte sånt där alls. Ingen vet någonting liksom. Det bara händer saker och ingen vet varför. Eller? Ja, nej. Det är inte så. Det är inte så. Det här är folkbildning. Det är meningen att folk ska tänka efter. Vad är det för jävla hål i huvudgrejer? Varför håller du på med det här för? Liksom? Lägg av, gör om och gör rätt. Liksom. Skäl inte andra människors tid liksom, i onödan. Ja. Ja, det var väl lite tråkigt att konstatera att det gick som det gick. Kanske. Eller också var det bra.
Jaha, och prövningen i korruptionsfallet mot Jakob Zuma skjuts fram. Och det där är ju en lite speciell grej. Och vi minns faktiskt det här ganska bra. Det var ju lite väsen om det där. Och det kunde man ju konstatera där Sydafrika-fiaskot då. Så där, det var ju liksom en rätt så bra grej då. Där inledningskonsert med Dr. Alban och Uno Svensson och The Real Group i Soweto drog 3 pers alltså. Ja, och det var ju bara Göran Persson som ja, tyckte det här liksom verkar trovärdigt överhuvudtaget. Alla andra fattar ju liksom att som det ens var meningen att det inte skulle vara något annat än ett stort fiasko. Det är klart, det var ju gjort för att det skulle vara ett stort fiasko. Det var någonting annat. Det här stora fiaskot som var omskrivet i alla tidningarna, det var ju liksom, det var en kuliss alltså. Det var ju något som skulle döljas och frågan var ju bara, vad är det som ska döljas? Det tog en stund i alla fall, men ja, och det blev lite tokigt det här. Och ja, man skriver ju som man gör om det där på Wikipedia, men det kanske inte spelar någon stor roll egentligen. Och det här var ju då, det här blev en soppa i konstitutionsutskottet där då, ja, 2 gånger till och med resan blev anmäld där. Men det handlades då i grund och botten om att man skulle sälja så JAS 39 Gripen då till Sydafrika och det var ju en massa saker kring det här. Det var ju det som själva frågan gällde, men den här löjliga grejen med Dr. Alban och det här, det var ju liksom, ja, bara för att dölja vad det här egentligen var för någonting. Och det försökte man med all möjlig jävla skit liksom. Men det här var ju egentligen en säljresa om man skulle ha ner då liksom så, ja, representativ personal som möjligt, höll jag på att säga. Men det där blev ju inte så där jävla lyckat helt enkelt. Och ja, det spelade ju ingen roll, det blev ju inga påföljd för konstitutionsutskottet är ju som sagt en konstitutionsdomstol. Den kan dela ut prickar på sin höjd. Va? Och det kan man ju tycka är lite speciellt alltså. Och sen började jag slå igenom det här med Jeff Bezos alltså, och hans då personalvårdspolitik i olika sammanhang och det har blivit missfall och såna här grejer och på grund av det. Och det börjar komma upp då och det är lite sådär speciellt. Och i de här tiderna är det väldigt, väldigt speciellt helt enkelt. Och Jeff Bezos, han äger ju Washington Post då till exempel. Och sen äger han då Amazon också då. Det är ju lite så här bra grejer att tänka på. Mm. Och han ja, har väl inget sådär gigantiskt, har ingen gigantisk kontroll på varumärket Amazon om vi säger som så. Inget fullkomligt i alla fall. Så. Jaha, och vi slog ett slag för den här då JAS Gripen-affären som var en av huvudsyftena bakom den här biståndsfinansierade skalande avlomshusade Sydafrika-satsningen hösten 99. Och det här dementerades då av den här statssekreteraren Lars Danielsson, sedermera känd för sin tsunami-hantering. Och den där löken, han är mycket, mycket speciell. Och hela den soppan, eller så att säga, turerna kring de här ambassadörsposterna, och då inte minst Anders Danielsson också faktiskt, har varit väldigt märkliga, det får man nog säga. Och det finns alltså en massa saker som ligger bakom i det här, som det är nog bra om folk faktiskt tar tag i det där och fördjupar sig lite själva i det här. Det kommer att bli en hel del ögonbryn som rör på sig, och det gör ju inte precis att det här, så att säga, nätverket eller de här utvecklingsriktningarna blir mer otydliga. Det blir inte. Det blir mycket mer tydligt, helt säkert. Helt, helt säkert. Och det här med utrikesdepartementet, bokföring, SIDA och så vidare, det är ett jävla gissel. Och det har alltid fyllt samma syfte. Och det är återigen det här militärindustriella komplexet och det moderna underrättelsetjänstkollektivet som ligger i botten på det här. Och vi behöver inte säga vilka företagsintressen då. Det tror jag vi har sagt så många gånger. Det är bara tjatigt. Helt enkelt. Och ja, det vart ju ingenting. Jag vet inte om någon av dem fick någon prick. Och det är väl ingen som bryr sig om någon fick en prick. För det gör ju ingen i alla fall, även om de får prickar. Det vi däremot bryr oss om, det är inte lille prick. För det var väl en liten hund. Nej, utan nu tar vi en annan liten typ. Alltså vi tar Kajal Marcus. Och
just nu allt hårdare krav på full vaccinering. Ja, om man vistas i folksamlingar utomhus. Strålande tyckte 27%, bra tyckte 7%, mittemellan tyckte 2% och dåligt tyckte 16% och förfärligt tyckte 47%. Och det där var väl inte riktigt så, men det var ju ändå så. Och någonstans så börjar då Kajal Marcus bete sig på ett sätt som gör att man kan faktiskt rätt så klart se att han gör inte som han gjorde tidigare. Så. Och att man då helt skulle ha missat då Kajal Marcus meritlista i form av ja, Wallenbergs ledarskapsutbildningar och vad fan det är för evjan har gått på. Ja, så. Ja. Nej. Nej. Det har man inte gjort. Det har man inte gjort. Det har man noterat utomlands ifrån. Jag skulle säga att han har starkt stöd internationellt för sin vidare verksamhet på samma tema. Så kan vi väl säga faktiskt. Ja, vi OS i sista minuten. Vi får väl se. Vi får väl se hur det blir. Egentligen till och med i Aftonbladet nu. Så det är flaggat. Det är krattat. Det opinionsbildningsmässiga underlaget. Man är beredd i ryggraden lite grann här nu i befolkningen på att det här kommer skita sig. Och det är ju faktiskt en svensk, eller sex polska simmare ska jag säga. De ja, lämnar OS direkt. De spyr på det där skiten tycker de. Och ja, vad ska man säga? Svensken, han är nog lite ihärdig där och framförallt, det skulle ju vara fint att vinna några OS-guld och då skulle man kunna passa på när inga andra är där. Kanske man kan ställa upp i fler grenar. Ja, svensk, eller hur? Ja, så kan man titulera sig OS-mästare. Ja. Frankrike utreder det här misstänka spionaget mot journalister i Sverige, så gör man inte det av någon anledning. Man gnällde lite över att man kanske hade avlyssnat lite mot, på ja, någon riksdagsman och sådär. Och, ja, vi har ju tagit upp det då. Det var inte så bra. Och, men vem var det som avlyssnade varför då? Ja. Varför vill man inte ta upp det för? Mm. Det får man fråga sig. Vad det kan bero på. Och ja, det har avlyssnats i OS-sammanhang också. Det är tydligen blivit så att man har blivit i norska handbollskvinnornas sammanhang. Haft avlyssningar, det verkar ju väldigt konstigt här. Det verkar liksom på något vis som att det är upplagt för att skapa någon form av opinion som ska skapa en reaktion på någon information som kommer. Det verkar nästan så. Mm. Nobelstiftelsen säljer innehav i oljesektorn. Ja, hej vad det går nu. Det kan vi väl säga. Och jag vet inte. Det är väl bara att kolla. Det rör sig allt snabbare helt enkelt. Och det är samma aktörer, det är samma faktorer, det är samma utveckling. Nu är det en omvänd utvecklingsriktning förvisso, men ändå. Det är, ja, det var ju intressant. Och det här med Nobelstiftelsen, Nobelpriset och så vidare. Ja, det kommer att få sin rättmätiga dom av verkligheten. Helt jävla säkert. Ja, när man är tillräckligt fogad i systemet så gäller bara kaklet som målsättning. Det kan vi ju konstatera och det gäller för många svenskar naturligtvis. Inte minst de som står på knä innan de spelar fotboll. En annan detalj som vi har noterat det senaste dygnet, det är att bildsättningen på olika evenemang i olika sammanhang oftast innehåller någon som ser, eller ofta i vart fall, oftare än tidigare, innehåller en person eller en individ, ett ansikte, photoshoppat eller inte, som faktiskt liknar Greta Thunberg. Återkommande.
Det har varit lite märkligt och ja, kan ju vara något eller kan vara något inte, men det är i dagens läge inte särskilt otroligt. Ja, det kan nog bli ganska varmt och högtryck i augusti, det kan vi nog räkna med. Och i så motto så tänkte sig väl då FEMA och FCC att de ska genomföra en nationell test av deras signalsystem i USA då, onsdagen den 11 augusti. Och det kan ju vara bra att klargöra det tidigare så folk vet att det inte är fara och färde just vid det datumet när det här händer då. Då alltså. Det kan man ju tänka på faktiskt. Och vi har tagit upp och slagit ett slag för Muammar Gaddafi, och jag kan väl berätta då att när jag gick på kadettskolan en gång i tiden så hade man en bild på Muammar Gaddafi som den värsta jävla dåren då. Sådär. Ja, men jag sa väl kanske mer om kadettskolan än vad det gjorde om Muammar Gaddafi, även om det var på vårt logement där vi bodde då, så hade vi det i alla fall. Men det sa väl mer om oss kanske då, ska jag säga. Och vi visste inte så mycket om Muammar Gaddafi utom det vi hade läst i svenska tidningar, skulle man kunna säga. Och det var ju inte sådär kanske jävla berikande egentligen, men det var i alla fall så det var. Men där ser man hur fel det kan bli. Hur som helst är det värt att läsa lite grann om vad egentligen Muammar Gaddafi gjorde och den verksamhet som han bedrev i Libyen och vilka han inte tyckte om. Han tyckte till exempel att Schweiz inte var något land, det var en jävla gangsterliga. Vad han nu kan ha menat med det i det här neutrala fina landet Schweiz. Ja, i Myanmar så är en fängslad politiker salig hädangången nu i covid-19. Det innebär ju att ingen kan ju beklaga sig över det. Alltså han är ju faktiskt så död då. Och ja, ingen kan ju klaga på allvaret i den dödsorsaken helt enkelt. Och Myanmar är, som vi har sagt, någon form av kanariefågel i den meningen att den får springa lite före och signalera saker hela tiden. Och nu vet inte jag om det så kommer bli sån dramatik att det kommer insjukna en massa människor i covid i USA. Men det ser väl ut att ligga lite i farans riktning att det kan bli på det viset. Det kan bli covid-spridning eller covid-utbredning och ofrivillig isolering. Plötsligt. Det kan det ju bli. Det kan det ju bli. Det duger alltså inte att börja med de här jävla åtalen innan det andra är utrett. Då får man ha dem liksom sittande en stund. Och då kan det vara bra att ha en pandemi och tillgå i det sammanhanget. Det är ju fint faktiskt. Skulle man kunna säga om det till och med dött högre politiker i andra länder av det här. Då har det ju fått så att säga sin opinionsbildningsmässiga legitimitet. Det var ingen som klagade då. Och då kan man ju ta de här PCR-testerna på dem och konstatera att de är covid-sjuka. Och då får de sitta isolerat för rikets säkerhets skull, om inte annat. Man kan göra så. Vi får se om så blir fallet. Under radarn sjunger SvD och ja, Sveriges känsliga exportsuccé. Och jag vet inte faktiskt. Ja, det är ju vad det är. Vi har pratat om Global Eye, vi har gått igenom det här, jag vet inte hur många gånger, men massor med gånger. Finns på bloggen, bara att kolla igenom, det är inget konstigt alls. Och ja, den där är kompatibelt med NATOs då naturligtvis och så vidare. Vad det innebär implicit, hur det nu kommer sig att de släpper in honom i sina billiga system, alltså, och så vidare nu här. Ja, vad ska vi säga? Det är just nu det kommer och det är ju väldigt bra. Så. Och Harvey Weinstein ska då ställas inför rätta i Kalifornien då. Och det är ju kanske lite udda signalvärdesmässigt. Därför att Kalifornien är ju så att säga en stat som normalt sett är ganska så att säga demokrat influerad. Och han är ju lite av ikonen för den typen av moralisk uppsättning som den här
teatern har byggt på. Och det i sin tur blir ju lite sådär lustigt då, om han ska ställas inför ett rättssystem då, som under alla tider då har i en eller annan omfattning sett mellan fingrarna på den här typen av hantering som han har bedrivit. Då. Det är ju speciellt. Faktiskt. Det kan bli lite intressant det där faktiskt. Och verkligheten kommer ju kapp i tid. Det gör ju så. Jaha, i Kina så regnar det som fan. Och det är som sagt frågan om hur mycket man har manipulerat väder i de här sammanhangen. Dammarna är, som vi sa för ett antal år sedan i den här föreläsningen i Västerås, så tog vi upp det då och sa att vi har nog svårt att se att man inte kommer att använda dammarna som spelkort i det här, alltså till slut. Man har alltså varit med och konstruerat de här jävla dammarna och kraftförsörjningsnäten i hur jävla många länder som helst. Och att man inte skulle dra den sista fördelen som kort för att rädda sig själv, det har vi svårt att se helt enkelt. Och man skickar därför också militär för att stoppa den här förestående dammkollapsen i Hennan. Och man kan ju undra vad det egentligen innebär för någonting. Men som sagt, det är så att det här har varit säkert innan det kom i påse. Det var inte så att vi kunde räkna ut det här för ett antal år sedan och sen kan ingen annan. Det är inte så alltså. Jaha, nästan alla fullvaccinerade, höll jag säga, men av alla fullvaccinerade har nästan 3500 blivit sjuka. Och igen då här, och det kan man ju och testas positivt. Ja, vad ska vi säga? Det finns inte så mycket att säga. Det här, som sagt, folk måste vakna lite grann och det är speciellt bara. Mm. USA:s toppgeneral är beredd på kuppförsök, skriver Svenska Dagbladet. Det är ju lite intressant faktiskt, och det innebar ju då att Donald Trump, han gjorde ingenting av det här som dessa militärer sa sig vara beredda på att motverka då, om man försökte göra någon kupp och så vidare. Och följaktligen så kan heller ingen anklaga Donald Trump för att ha intervenerat med militären i saken. Och det här är ju alltså viktigt just nu när det här valfusket exponeras som det här gör. Och Donald Trump säger att han har ingenting med den här exponeringen att göra. Det har delstaterna själva sett till att göra nu. Och det här är alltså viktigt. Och då kan ju ingen heller säga att Donald Trump har suttit och kuckelurat på kammaren med de här militärerna, när den här militären tillåts gå ut och säga sådana här saker. Och det kan vara bra att tänka på nu. För i det som kommer nu så kommer det finnas en benägenhet att greppa varenda jävla möjligt halmstrå och göra vilka jävla dumheter som helst för att rädda sitt eget armarsle. Så är det också. Och det ska man ha klart för sig kommer. I så motto. Jaha, och Rand Paul, han ger sig på Fauci, och jag vet inte vad man ska säga. Fauci är ju lite för nära Tedros och lite för nära Investor och så vidare. Lite för nära, ja, WHO då. Och ja, det ska lite skada här vara. Jaha, och man vet ju då som sagt hur det här fungerar tekniskt juridiskt i USA. Och som man säger nu, att tekniskt juridiskt så har Joe Biden aldrig existerat som president då, eftersom själva förutsättningarna för aldrig har förelegat. Så, och det är klart med den här tekniska bevisningen nu då. Eller indirekt klart kan man väl nästan säga då egentligen, men det blir ju så att de här elektorsrösterna blir ju så att säga fel. Är felaktigt grundade. Men man kan ju då, som de här experterna säger då, så kan ju både, ja, om man ska säga, senat och kongress då kan ju så att säga bestämma tillsammans i delstaterna. Det är ju som en mindre upplaga av det stora, så att säga, av federationen.
Och där, det går ju att göra det här utan militär nu också. Så att säga. Och det är väl det mest trovärdiga, att de som inte är allt för jävla korrumperade nu, de kommer ju ändå att välja rätt val. Det måste de ju göra. Och gör de inte det, då tar de ju den andra vägen i alla fall. Så det spelar ju egentligen ingen roll då. För det blir bara sämre för dem själva. De måste ju liksom inse att det, ja, de kommer att fatta det bättre valet. Och kommer ta mössan i handen. För det blir ändå inte som man har försökt göra det till. Hur man än strävar på i den här soppan då sådär. Och ja, det är viktigt att militären har allmänhetens obrutna förtroende alltså då. Att det inte ser ut som det här är en konstruktion av Donald Trump i den meningen. Även om det är en stingoperation. Men det måste ändå ligga ovanför det där. Då får han kliva ur. Han får inte vara med här nu. Han kan inte vara med och peta i det här på det sättet. Det är bara så. Och det vore ju naturligtvis då alla demokraters våta dröm alltså. Det är givet, men det duger inte alltså. Det här måste ha en helt riktig optik för att kunna bli långsiktigt hållbart. Gravida barn omhändertogs i Sverige, var offer för människohandel, och svensk människohandel kommer att gå till historien, tro inget annat. Ulf Kristersson och andra kommer att få vad som sig rättmätigen tillkommer. Så kan vi säga. Och Texas har ansökt om en forensisk undersökning angående valet naturligtvis. Och det, ja, vad ska vi säga? Det blir ju bara bättre. Joe Biden använde sin privata e-mail gällande Obama-administrationen då. Och skickade information till och från sin son och till och från utrikesdepartementet som vicepresident, och ja, man skickade det tjänstemeddelandena till sonen också sådär, så att ja, jag vet inte vad ska vi säga, han kanske inte kände till Bleachbit. Nej, men ja, det här har ju man vetat om hela tiden naturligtvis, och ingen har sagt någonting om det, men ja, men då så. Men om han gör det då i samma administration som Hillary, och hon säger att hon är, men jaha. Ja, ja, ja. Det blev något bättre nu för Hillary? Nej, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Jaha. I Sverige håller vi oss på lite mindre planet. Vi ser den större bilden, men vi är tvungna att pillra med de små frågorna ändå. För det är ju här, så att säga, djävulen gömmer sig i detaljerna inom oss själva då. Livsmedelsindustrins räddningsstyrka rycker ut i samhället. Omkring då går man ut med SVT, och det är en liten brandkår man har där. Och då kan man ju säga så här, men om nu den här brandkåren betalas av det här bolaget då så där, det är väl ingen risk liksom att det kommer någon form av konflikt där då liksom. Vem ska man vara lojal mot? Brinner det på kåken, eller ska rädda barnhemmet, eller brinner det i företagshuset, eller ska rädda barnhemmet om det blir en stor brand kanske, eller vad ska man prioritera? Och åker man på hur många sådana här rädda katten uppdrag som helst utan att få ta något betalt då? Eller, och i så fall, är det någon jävla affärsdrivande verksamhet där som ska ha betalt då? Hur ska man komma överens om, så att säga, kostnaden för den här verksamheten? Så vore det inte bra kanske att samhällsbärande funktioner upprätthölls av samhället kanske, eller kanske någonstans. Och det här är folkbildning. Det är folkbildning, det är optiken. Skapa enkla tankar, eller rättare sagt skapa enkla frågor som folk själv resonemangsmässigt kan ta sig vidare ifrån och själva resonera fram sig till svaret på. Det är ju liksom modellen nu. Ja, och i, ja, vad ska man säga, det här med cover-upen är alltid värre än själva brottet, och det blir ju jätteuppenbart det här i Arizona nu, och ja, det finns inget kvar att säga. Det kommer att veckla ut sig nu. Här, precis som du gör. Det är ju, ja, det blir löjligt och inget annat.
Och det är väl också så att det är bestämt nu, ungefär i alla fall, hur det här ska se ut här i landet under en tid. Och det är ju, ja, som det är, helt enkelt. Och det behövs för optikens skull. Det behövs för att folk ska förstå. Folk ska börja tänka efter själva. Inte köpa det här jävla lösningsskiten. För har man inte ens fattat vad som är ett tillräckligt stort grundläggande eller övergripande problem, då lär också lösningsorienteringen bli därefter. Tro ingenting annat. Och det bästa av allting, det begriper andra länder. Helt säkert är det så. Ja, det är en riktig lögn i alla fall att ja, man inte kan avlyssna vad fan som helst. Det kan man visst. Och även Joe Biden kan bli avlyssnad och är avlyssnad. Det är väl det man säger då i det sammanhanget. Och det finns vissa industrier, vissa sektorer från vilka det inte finns något skydd. Och det är därför vi försöker begränsa spridningen av dessa tekniker. Vi tillåter inte en kommersiell marknad för kärnvapen, sa han till en brittisk dagstidning. Och det kan man väl säga, och sen får man väl tolka in då vad man vill i det där. Vem är det egentligen som bestämmer i det här? Och varför då? Sådär. Och Washington har i det lite tysta sådär uppmuntrat Kiev att inte kritisera den här dealen som USA gör med Tyskland angående Nord Stream 2. Och det kan man väl säga att det var väl lite trevligt trots allt. Det får man nog säga. Och det är inte alls koordinerat naturligtvis. Det är inte alls det. Och det är inte gjort för att skapa en optik som möjliggör vidare politisk utveckling. Inte alls i förhållande till den information som sedermera förmedlas. Och Insider hävdar nu att Kievs motstånd mot affären kan skada relationerna mellan Ukraina och USA. Ja, och där har vi det alltså. Det är väl den meningen man behöver ta till sig då i sammanhanget. Och Kiev kommer ju inte naturligtvis vara tysta. De kommer ju gnälla allt vad de kan på det där naturligtvis. Och därmed har man då från amerikansk sida fulla motiv till att dra av kranarna. Och då står Kiev där de står. Mm. Och då kommer inte de få så mycket hjälp av USA. Och då ska då Sverige med sina tre hedersambassadörer kliva i det där. Och det i en tid då man pratar om att dela upp och dela ut Ericsson från Handelsbankens sida. Nä, nu kör det ihop sig faktiskt. Nu kör det ihop sig. Och ja, vi får väl se det vilket som kommer först. Men det här kommer ju spela ut sig. Och ja, i London som är då gammal Rothschildstad då kan vi säga, eller City of London kanske. Ja, det har ju varit en stund sedan det där och ja. Frågan om det brittiska utomeuropeiska territoriet Gibraltar kopplat till det spanska fastlandet uteslöts i sista minuten från Brexit-avtalet som nåddes mellan London och Bryssel den 24 december. Ett separat avtal om Gibraltars status har ännu inte slutits, fantastiskt nog. Ja. Europeiska kommissionen sa på onsdagen att spanska gränsbevakningsvakter bör polisbevaka eller övervaka Gibraltar och åtnjuta alla nödvändiga befogenheter för att utföra gränskontroller. Och det kan man ju, ja, relatera till British Overseas Territory, BOTS alltså. Och det kan man ju säga är lite speciellt, för de här, det är ju skatteparadis det här, offshorebolag och offshorebanker och sånt. Det är lite speciellt, faktiskt. Och där har vi något. Där har vi något. Där har vi något definitivt som kommer upp mera.
Något som också kommer upp i sådana här sammanhang, det är ju att den turkiska presidenten besökte norra Cypern tidigare i veckan och uttryckte sitt stöd för den utbrytande staten och väckte stora bekymmer i Europa. Den franska utrikesministern Jacques-Yves Le Drian uttryckte sitt stöd för Cypern på onsdagen och klagade på turkcyprioterna för deras planer på att återuppta den övergivna staden Varosha för eventuell vidarebosättning. Förenta staterna och Europeiska unionen kritiserar det här beslutet med EUs högsta diplomat Josep Borrell som sa att alla sådana åtgärder var ett oacceptabelt ensidigt beslut. Samtidigt anklagar Paris den turkiska presidenten Recep Tayyip Erdogan för en provokation för att föreslå en tvåstatslösning för ön. Uttalandet släpptes efter att Erdogan hävdade att inga framsteg kan göras i förhandlingen utan att acceptera att det finns två folk och två stater med lika status. Och det här, allt det här grundar sig då i Cypern och delas mellan grekiska och turkiska samhällen sedan 74 när Turkiet invaderade ön. 83 förklarade den turkiska republiken norra Cypern självständig, men ingen utom Ankara har erkänt det. FN har försökt förmedla en återföreningsdialog, men utan framgång. Samtalen har stoppats sedan den senaste omgången i Crans-Montana, Schweiz 2017. Crans-Montana i Schweiz är ett bra ställe alltså. Och snacka på om man ska ha något bestämt. Ja, ja, det kan man ju säga kanske då. Jaha, vi har ju en rad olika utvecklingsriktningar som kommer påverka oss nu. Och som sagt, utlandet är väl inte sådär helt ointresserad av Sverige. Sverige har ett Indien också, om man förstår att rätt utnyttja det. Och ja, vi vet ungefär var det ligger och därför blir också kinesiskt storföretag ny delägare till Njurunda vårdcentral. Och den här föreståndarinnan har inte en aning om någonting. Det kan man ju undra vad det beror på faktiskt och hur det ska vara egentligen. Det kan man ju faktiskt. Jaha, det kinesiska teknikföretaget Tencent köpte nyligen in sig i nätdoktorföretaget Doktor.se som sedan förra året är ägare till Njurunda vårdcentral. De tidigare ägarna Gabriel Mörner och Lisbritt Engberg arbetar kvar i vårdcentralen. Ja, vi får väl se vad utspelsriktningen blir på där, men nu är alltså Ryssland och Kina helt öppet närvarande i Sundsvall. Och ja, vi får väl se vad som blir den största eller första stora amerikanska etableringen i så motto som inte är styrd av den djupa staten då naturligtvis. Och i England så vill man inte veta av det här med covidpass när man ska gå på nattklubb. Och så fick man in en liten Greta-bild där i alla fall. Ja, Vatikanen har som sagt betett sig som de har gjort och det kommer att få sina klara konsekvenser inom kort. Så är det. Det är också i pipen och ja, vad ska vi säga? USA, Japan och Sydkorea står skuldra vid skuldra över policyn gentemot Nordkorea och Nordkorea har då sedan länge då sagt att de inte ens överväger möjligheten till kontakter med USA efter Donald Trump i det här. Och ja, det är väl kanske ingen större mening heller med avseende på att Joe Biden faktiskt i en strikt teknisk mening inte är president. Så det kan man ju så att säga hålla på med förhandlingar hit och dit. Det är ju bara vad det är helt enkelt. Man vet ju från Nordkoreas sida vad som kommer att hända i det här. Så det är väl ingen idé att lägga någon energi på det. Varför skulle man det? Å andra sidan, vad ska de här tre gökarna egentligen göra för någonting? De kan inte göra någonting. Så enkelt är det bara. Så det blir ingenting av det här. Med det, kära vänner, så tror jag vi har konsumerat ungefär en timme och 45 minuter har jag på känn att det blir. Eller kanske det är så. Ja, kan jag räkna fel. Ja, hur som helst, dagens övningar till ända och stort tack för att ni hänger på. Och
ja, det är tider som det är dags att öka påhänget. Det är tider då det gäller att få fler att haka på. Det är viktigt att det här går framåt. Vi kommer att börja turnera här alldeles snart. Lite mera flytande. Och ja, vad ska vi säga? Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och med det, kära ni, så hoppas jag att ni får en trevlig kväll. Så hörs vi väl, om inte annat, så på fredag. Trevlig kväll.